ta sin normala position på defensiva in i mittfältet. Det är Viktor Lundberg som ger bollen tillbaka till Helge Danielsson. Lundberg till Moro och här är Kari Kari! Kari Karis kanon! AIK leder! Det är offside, det är offside! Det är avvinkat, det är inget mål. Det är inget mål. Det är offside, även om stora delar av Friends Arena inte har upptäckt det här ännu. Flaggan är uppe. Ja, det där är ett stort frågetecken om det där verkligen är offside. Enkelt spel av AIK tillbaka och så bollen in på ett. Och känslan är att höften är i linje och målet borde vara godkänt. Så är det. Ricardinho, högerbacken, hade dröjt sig kvar lite och var helt klart på rätt sida. Kari Kari, bestulen, AIK bestulet på ledningsmål. Det är fortfarande ingen som är officiell målskytt på Friends Arena. Nej, och Friberg ser ut att vara fit for fight. Kron har tagit på sig västen igen och joggat igång, så att det kan inte vara något allvarligare där. Nej. När man går in centralt och så går man ut brett med passningen. Och så får man vila lite på Henderson för han inte är under press. Och det är samma sak för AIK att sätta Bahoui mer i spel nu. Sai den här gången på Goitom. Goitom som alltså efter 10 år som proffs i Italien och Spanien vände hem under förra sommaren. Här ser vi en reprisupptagning. Kändes lite tveksamt. Ja, vi kan säga att våga vara nästan 100% i att det är en fel av vinkeln. Hitta varann och El Kabir har haft ett par heta lägen nu och får han ett till så är jag ganska övertygad om att den sitter. Häcken som inte hade ett enda avslut på mål i den första halvleken. Kommer Martin Eriksson mot René Makondele. Klackar till Mustafa El Kabir i mål. Men det är offside. Det vinkar för offside. Och frispark på AIK istället. Här kommer BK Häcken på nytt. Chatto. Simon Gustafsson. Ut mot Mustafa El Kabir. El Kabir till Martin Eriksson. Sticker in en bra boll till Nasir Mohamed. Där kommer René Makondele. Här kommer Soto som skjuter i huvudet på Ibrahim Moro. Och det är en hörna. Ja, en massiv press av Häcken efter det också, det här bortdömda målet. Som kommer här där man dömer att... svårt utifrån de där bilderna att se om El Kabir skulle vara offside, men ett intelligent spel av Makondele och ett säkert avslut den här gången av El Kabir, dock bortdömt. Det såg inte ut att offside den, i det läget när bollen knackades fram till Mustafa El Kabir och målet alltså underkänt, men det ser ju väldigt, väldigt tveksamt ut att han ska vara offside där. Det Ja, det känns helt fel rent spontant. Det känns som att Kabir har full koll på vart backlinjen befinner sig och Makondele uppfattar situationen perfekt och sätter den egentligen via klacken bara i sidled, men...
lyckas få bollen till Ligbana Nike efter att Isa Demir snavat till på konstgräset. Goitom till Motumba, vidare mot Nisse Johansson, men då är flaggan uppe. Det är offside på AIK-kaptenen. Här ser vi reprisen. Ja, offside. Lite tusan. Om det inte var i första läget redan på Motumba, men...